Hej. Anna. Hej. Vill du veta? Ja. Har du målare? Ja, vi glömde pippi-tvättarna. I utkanten av den lilla, lilla staden låg en gammal förfallen trädgård. I trädgården låg ett gammalt hus. Och i det huset bodde Pippi Långstrump. Pippi var bara 9 år gammal och hon bodde där alldeles ensam. En gång i tiden hade Pippi haft en pappa som hon tyckte förfärligt mycket om. Ja, hon hade förstås haft en mamma också. Men det var så länge sedan så det kom hon inte alls ihåg. Men Pippi, hon var övertygad om att hennes mamma nu satt upp i himlen och kikade ner på sin flicka genom ett litet hål. Och Pippi brukade ofta vinka upp till henne och säga: var inte ängslig, mamma! Jag klarar mig alltid. Sin pappa hade Pippi inte glömt. Han var sjökapten och seglade på de stora haven. Och Pippi hade seglat med honom på hans skepp. Hitta inte näsan! Hör du, min lilla, lilla Pippi. Nu vill väl du bli en verkligt fin dam när du blir stor? Du menar en sån här med flor på näsan och 3 hakor inunder? Jag menar en dam som alltid vet hur hon ska uppföra sig och alltid är artig och välfostrad. Vi är de 2 poliserna som finns i denna stad. Vi står och sköter om trafiken hela långa dagen. För här finns inte många bovar, det är visst och sant. Och de ser oss kommande så skriker de så natt. Ja, vem trodde du att det var? Kejsarinnan av Augustinien? Det är fröken Bruselius från föreningen Barnens Vän som har skickat oss. Ja, vi ska hämta med dig till föreningens barnhem. Jag har redan plats på ett barnhem. Vad säger du? Är det redan ordnat? Var ligger det barnhemmet? Här? Jag är ett barn. Och det här är mitt hem. Alltså ett barnhem. Och plats. Det har jag här. Gott om plats. Flicka lilla, det där förstår du inte. Du måste komma till ett riktigt barnhem så du får någon som ser till dig. Får man ha hästar med sig på ett barnhem? Hästar? Nej, naturligtvis inte. Det kunde jag väl tro. Nå, men apor då? Ja, visst inte, det förstår du väl. Ja, då får ni allt skaffa er unga till ett barnhem någon annanstans. Jag tänker inte flytta dit. Ja, men det är trevligt på det där barnhemmet. Nu du kan! Nu får vi ta in med hårdhandskarna! Det är en lycka idag! Det märks tydligt! Vad snällt det var vi att ni kom hit! Vi får gå upp och hämta ner henne! Ja! Segen! Åh, vad det är roligt att leka kaj! Annars talar och sticker mig.
Och du vill inte.